Lyssna, min bror. Jag ska lära dig en sak som inte bara är viktig för mig. Det är viktigt för dig, dina barn, dina barnbarn. För oss alla. Har du hört tystnaden någon gång? Man kan faktiskt höra den. Fast på olika sätt. Syster, kan du höra skillnaden? Tystnaden när han dök upp på vår första dejt i sin Hawaii-skjorta. Tänk att en skjorta kan få en att tappa talförmågan totalt. Men han kunde ändå bära upp den. Det kan ingen ta ifrån honom. Eller när jag såg honom dansa första gången. Snacka om tystnad av chocken. Men det slutade bra. Jag var ute efter någon som var genuin. Ett original. Och det var precis vad jag fick också. Eller den underbara tystnaden som uppstod första gången vi sa att vi älskade varandra. Total tystnad. Han ägde mig på ett bra sätt då. Allt var perfekt. Men det blev också väldigt tyst första gången han gick över gränsen. Gränsen för vad man får göra mot någon. Jag borde tagit mina fucking saker och lämnat. Jag vet det. Men jag gjorde inte det. Det är ganska svårt att förklara. Säkert ännu svårare att förstå. Man lär sig att parera och hålla käften. Låter någon annan ta besluten. När våldet inte syns, låtsas jag inte se det heller. Men det gör ont att inte få träffa vem jag vill. Inte få gå ut som jag vill. Göra vad jag vill. Ständigt vara på min vakt. Bli förnedrad. Ägd fysiskt och psykiskt. Jag är rädd och tyst. Jag skriver på vad som helst. Mer rädd för att det ska bli dålig stämning än för konsekvenserna av att bli kontrollerad. Vad håller vi på med? Vad fan håller vi på med? Exakt när gick allt åt helvete? Hela jävla världen går under och vi låtsas som ingenting. Du också, som aldrig frågar hur jag verkligen mår. Även om du kanske märker att jag mår skit. Där är vi lika, du och jag. Där är vi lika tysta, båda två. Känner man inte efter så mycket, så känner man mindre. Har du hört den? Det är inte sant. Jag vet att det inte är sant. För mellan smärta och ingenting väljer jag ingenting. Absolut ingenting. Och ändå gör det ont. Nu när du kan höra skillnad på tystnaden, kanske du kan höra min vädjan om hjälp också. Även om jag inte säger något.